mina damer och herrar, ni ska vara varmt och hjärtligt välkomna till Fyrfunden Vuxenskolan Västmanlands Facebook-sida. Och kvällens livesändning, mina damer och herrar, ni ska vara varmt och hjärtligt välkomna till Christian Möte. Jag presenterar Christian Vindahl! Hej och välkomna till Christian Möter. Idag gästas jag av Hans Josefsson. Hej, hej, hej! Välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Vi ska börja med... Vilken fin hatt du har förresten. Tack så mycket. Vi ska, den har jag gjort själv. Oj, oj, oj. Det var inte dåligt. Vi ska börja med att ringa upp en hemlig gäst. Oj, oj, oj. Det här har med blåsningen att göra. Blåsningen. Nu börjar jag. Jag hejsan, det här är Christian Vindahl. Skulle du kunna berätta något minne från blåsningen? Ja, det... Jag vet lite grann från det, ja. Vilket var ditt bästa minne? Det här Christian Vindahl. Ja. Hejsan, det här är Siv Antonsson på Studieförbundet Vuxenskolan. Vi har en talkshow här, Christian Möter, och hans gäst idag är Hans Josefsson. Ja, jag har förstått det. Ja, och då vill han veta ditt bästa minne från just den blåsningen. Så jag överlämnar telefonen till Christian och Hans. Okej. Ja, du, hej! Hej själv! jag får nästan berätta för dem som sitter här då att jag brukar kalla dig... Jag har bara en ovän i livet som är min vän, och det är du. Ja, så kan man också uttrycka saken. Ja, min bästa ovän. Ja. Som lurade mig in på detta. Ja, jag var lite förvånad. Men jag bara inte riktigt visste var och när och hur och varför och i vilket sammanhang och allt det här. Själva blåsningen förmodar jag att du har berättat om. För det första och för andra finns den ju på YouTube. Så alla de detaljerna kan man ju hoppa över. Det som möjligen skulle kunna vara intressant är förspelet. Ja, du förstår att vi har precis börjat och jag kom nu så jag visste ingenting här. Nej. Men blåsningen, den förmodar jag, det är ju huvudnumret, det känner de väl till allihopa. De har säkert sett det på YouTube och... Ja då. Ja. Ja. Men vad som alltså hände innan var att man försökte blåsa Moselag.
barn, alltså som hade Allsången på Skansen längre tillbaks. Ja. Man försökte blåsa honom, men han avslöjade. Han var ju rutinerad från TV, så han förstod att det här stämmer inte någonstans, så att han avslöjade dem. Och då frågade de honom, ja det var ju tråkigt det här, har du förslag på någon annan har? Och då namngav han mig. Av någon anledning, ring till dig, men han är inte klok, så. Ja, tack för det. Och de ringde mig och genom medlemskapet i Stallböda så hade jag en del kontakter då, så att de föreslog Gösta Prutselius. Ja, och då så, när jag hörde upplägget, det var ju ganska spektakulärt, då kändes det som att det här kanske inte Gösta klarar, han var ju gammal redan då så att säga. Tänk om det händer någonting, han får hjärtslag om jag börjar och göra saker här. Och då ska jag vara den som har tagit livet av Reidar Dahlén, som han var då, med hela svenska folket. Jag såg redan tidningsrubriken här, så jag törs inte ringa honom. Jag hade säkert fått be honom, han var så snäll, men jag vågade inte utsätta honom för det. Och då kom Claes Elfsberg upp. Uh-huh. Ja, och han köpte det här. Och vi var ju där. Och vi kom så långt som till... Ja, jag frågade dem när vi kom in där, så har ni någon mikrofon här? Ja, den är blommad där. Men för fan, så det går inte, det kan ni inte ha. Han är ju rutinerad, han jobbar ju på TV, han fattar ju det här med en gång. Nej men det märks inte, det syns inte, och det går bra. Och vi kom inte så långt i samtalet förrän han sa, jaha, sa han, och vad är det här då? Så stack han handen i blomman och tog fram mikrofonen, och då var det kört. Men då var det ju på det här sättet att vi hade en reserv utifall att det skulle bli just så här som det blev. Och det var Hans Josefsson. Och han gick på allting. Ja, han gjorde ju det. Det var ju inte meningen egentligen. Men jo, det är klart att det var. Men inte på det sättet att vi skulle göra någon ledsen eller illa. Eller förnärmad eller hur det nu. Men du var ju vänlig och ställde upp. Och svalde ju hela betet. Och vi hade en animerad diskussion. Ända fram till jag började kasta stolen genom fönstret. Då körde det liksom ihop sig, kan man säga. Men du var ju med ända till slutet när jag... Ja. De hade fått till det som om jag hade ramlat ner från en helikopter. Och, ja, just det. Ja, men det var en sanslös historia där. Ja, det var en sanslös. Jag tänkte, jag gjorde det. Ja, så var jag tycker i alla fall att förhistorien var lite intressant med alla de här vändningarna som var. Du, jag har förlåtit dig. Tack Hans, jag är glad för att du har gjort det. Ja. Och än en gång, grattis i efterskott. Ja, nej precis. Tack snälla. Du fyllde ju den 26, jag vet det. Jag hör inte riktigt det. Han säger grattis efterskott och födelsedag. Ja. Jag hoppas ni får en trevlig dag. Ja, tack. Det ska vi ha. Det ska vi ha. Ja, vad trevligt. Ha det gott. Vi ses. Ja, vi ses och hörs. Ja, det gör vi. Hej då. Jag vet inte hur mycket ni... Det blev långt det där. Jag vet inte hur mycket ni har sett den här filmen överhuvudtaget. Det blev ju en, alltså det här var ju på 90-talet någon gång. Det blev ju en, jag tror det utnämndes till årets blåsning till och med.
där då. Och han är precis som vi är stallbröder, med stallbröderna i Stockholm. Och Reimers ringer mig och säger att kan ni hjälpa till i Borås? Kan vi ställa upp? Vi får nämligen betalt till stallbröderna till vår stipendiekommitté. Om vi ställer upp på ett varuhus med lite kändisar och står och delar ut blommor till folk som kommer där. Ja, ja, men jag ställer upp dem. Jag hämtar dig i bil, säger Reimers. Och så flyger han till Göteborg och kommer med en chaufför och en bil och hämtar mig. Och jag ska åka till Borås och dela ut blommor bara för stallbröderna ska få pengar. Och så drar hela den här storyn igång då, för det här är jättesnabbt. Vi är in på en vägkrog och för vi ska vänta in en person till som ska åka med, och när vi sitter där så blir det rena knarkdramat där inne liksom då. Och Reimers ger sig iväg och ska springa efter en skum typ och slänger en stol genom fönstret och hoppar ut genom fönstret. Och sen ser man honom hängande i en bil. Och jag blir helt vansinnig och polisen kommer och de stoppar mig och jag säger, men det är inte han, ni jagar fel person och allting där, va? Och det är Mission Impossible i den där, musiken ligger i bakgrunden. Och det slutar med att Reimers, som jag tror är Reimers, men det var inte det, utan det var ju tre stuntmän. Men jag ser inte på avståndet där. Han hänger i polisbilstaket, han hoppar stavhopp och han klättrar upp i en helikopter och blir hängande i luften och sen ramlar han ner genom taket i nere. Alltså det var fruktansvärt dramatiskt och jag går på alltihop alltså i detta. Jag skrattar och så här grät kanske. Ja, den är sanslös. Ja. Vad är roligast som att sjunga opera? Vad det roligaste med att sjunga opera? Ja. Alltså opera är en konst som är helt fantastisk. Jag kan bara berätta jättekort. Jag är född i Huskvarna och jag var reklamfotograf i mitt yrke innan och arbetade på Huskvarna-fabriken där. Och när jag hade musik som hobby, sen jag började spela klarinett när jag var 7 år och sjöng i körer och överallt sånt här. Men så fick jag ett jobb i London och så åker jag över där och får jobb på en engelsk reklambyrå som fotograf och var där i 1,5 år. Och där träffade jag en kille som var organist i Svenska kyrkan. Och han hänger med mig på pub, på dragspel, och jag lirar gitarr och vi sitter och sjunger Taube och Bellman på engelska och sånt där då, en gång i veckan. Och så säger han till mig, du ska ju bli operasångare. Och då säger jag, sån där skit, man inte hör vad de sjunger och säger. Det säger jag då. Jo, du ska med mig på Covent Garden, säger han. Så bjuder han mig på Covent Garden-operan i London. Och då ser jag Figaros bröllop, den första operan jag sett. Med Elisabeth Söderström som grevinna. Och jag blir fullständigt galen. Det var det bästa jag har sett. Nästa dag går jag dit och får se Carmen. 2 populära operor. Och alltså, jag blev så tagen av denna konstform. Och den musiken och den intensitet jag fick i denna lokal att sitta där. Så att 3 veckor senare hade jag lärt in 3 operarier. Flög till Göteborg, sökte in på Statens scenskola, eller operalinjen. Och av några 100 sökande så tog de in 3 stycken. Och så åkte jag över och sa upp mitt jobb och sen bytte jag bara så här. Och mina föräldrar förstod ingenting. Och tyckte, nej men det går väl inte. Och min farmor, hon var 90 år. Hon blev nästan 199 år och 10 månader. Hon tittade på mig och sa hon småländska. Så du lämna ett hederligt yrke och börja tjäna satan, sa hon till mig. Så vi är gycklare vi som håller på. Det tyckte hon också. Så att det, och nu har jag tjänat satan i över 50 år. Så att det, och inte ångrat en dag. Nej, så är det faktiskt. Jo, det är en fantastisk konstform. Underbart roligt. Nu kommer du med små hemligheter här. Ja, det är det. Alltså, du har allt möjligt. Du har ju jobbat med Peter Harrison. Ja, men titta där, ja. Ja, det är nog ur med Peter. Det här tror jag är... vi gjorde Kiss Me Kate. Gjorde vi ihop. Men den bilden är nog ifrån någon konsert
aktigt eller någonting. Vet du vad det är? Nej. Nej. Men vi gjorde en 75 föreställningar av Kiss Me Kate ihop. Vi gjorde banditerna där. Snacka med Shakespeare. Det är modellen i år. Det var han och jag som gjorde den där. Ja, men var den bilden kommer ifrån, det vet jag inte. Det är spännande det här. Ja. Du spelar ju huvudrollen i Sweeney Todd. Sweeney Todd, ja. Hur var det? Ja. Ja, det är ju alltså, jag måste säga, det är en av de bästa musikaler som är skrivna. Helt otroligt musikdramatiskt verk. Men en ruskig historia. Det handlar ju om en barberare som har blivit deporterad till oskyldigt anklagad av någonting och skickad till Australien. Och efter många år kommer han tillbaka igen till London, och då ska han hämnas på den domare som då orsakade allt detta och som till och med då tog hand om hans fru och förstörde henne och allting sånt där. Det är en otäck historia. Men han öppnar en frisersalong, och i bottenvåningen på frisersalongen där finns det ett pajbageri. Och då börjar de, pajbagerskan och Sweeney Todd som frisören heter, att jobba tillsammans. Han konstruerar en frisörstol. Och sen när han målet är ju att få dit den här domaren, men det ryker några på vägen. De kommer dit och ska raka, så skär han halsen av den, så drar han in spak, så åker liket ner i den där tunneln, ner i pajbageriet, och så gör hon pajer på det. Så att där finns prästpaj, ingenjörspaj, målarpaj, alltså olika smaker på de där grejerna då. En helt sorglig historia i slutet. Det blir väldigt tragiskt i slutet. Men spännande, spännande. Jag skulle nog vilja säga att det är ett av de musikalproduktioner som jag tycker är bland det bästa jag har varit med om. Faktiskt. Och jag gjorde den både i Göteborg och på Malmö stadsteater också i olika perioder. Marianne Mörk i Malmö spelade pajbagerskan med mig där. Och så gjorde vi så här, ja men det var fantastiskt också. Så att när folk kom ut i pausen, då luktade paj, då sålde man paj där ute i pausen då. Du får ge en olika, jaha, ska vi ha en presspaj eller ska vi ha det och det? Oh. Ja, det är ja, men det är fantastiskt. Och det är underbar musik, fantastiskt musik. Ja, faktiskt, ja. Ja, de var sugna där. Ja. Du har ju även jobbat med Ulf Larsson, Bosse Parnevik och Siv Malmkvist. Ja, just det. Det är från Oscarsteatern i Stockholm. Det tror jag är 1900. Det måste vara mellan, ja, det var 87 till 89. Så spelade vi Parneviks Oscarsparty på Oscars. Helt fantastiskt. Vi spelade i 1,5 år till 99% beläggning. Det har jag aldrig varit med om någon gång. Helt otroligt. Ja, det var utsålt hela tiden alltså. Och ett underbart gäng. Vi hade väldigt roligt. Och sista perioden så kunde inte Sivan där, utan då gick Alice Hansson in i hennes roll. Så det var ju inte sämre det, utan ett jättegäng. Och så var det Crème Fraîche och Bissas, alltså en sånggrupp och en dansensemble som var med också i det här då. Underbart roligt. Det var revy det. Sen har du jobbat med Lars-Åke Wilhelmsson. Ja, det har jag gjort. Det är ju min fru. Det är min fru där, ja. Ja, det är så att det är ju den här underbara musikalen som heter La Cage aux Folles. Vår bästa tid är nu. Helt underbar musikal om ett homosexuellt par som lever ihop. George, som är min roll där då, han äger en nattklubb som heter La Cage aux Folles.
Och hans då fru eller sambo är då primadonnan i Albin i den här fantastiska, det är ett jättefint manus. Och jag spelade den först i Göteborg på operan där, 75-80 föreställningar med Mikael Samuelsson som gjorde min fru där. Och sedan så hade jag då jobbat med Larsa i en fars på sommaren lite senare och då kommer han och säger till mig, jag ska sätta upp den i Gävle, kan inte du göra min man i den? Så det blev det, så jag var i Gävle och det var precis i coronatiden här, så att vi spelade hela januari, hela februari 2020 var det väl, när detta kom. Och spelade ut med några extra föreställningar och sen 14 dagar senare kom corona. Så vi hann att spela alla föreställningar. Men då, det är ganska roligt, jag har spelat med honom i höst också, den här hösten. Det kanske du har något annat med där? Nej. Nej. Vet inte. Nej, för du kan bara säga, för nu har jag spelat Glada Änkan med, där han också var med i på Nöjesteatern i Malmö. 50 föreställningar fram till i jul. Och så klarade oss precis i mellan corona och innan det blev illa igen där, så att peppa peppa. Jag har faktiskt en videohälsning till dig. Jaha. Det blir två klipp, men... Då får du ta på mig glasögonen nu, men jag är så gammal. Gud, vad... Varför... funkar det? Jag håller på... Vad söt är den åldern? Hejsan på dig, hejsan. Är det direkt eller är det inspelat? Nej, inspelat. Jag får inte ha det. Ja, där är han ju. Nu ska vi se om det går. Det är lite dålig täckning. Där är han. Nej, den stod och snurrade där. Men där är han. Det är Larsa. Automatik står det där. Nej, den vill inte. Och där har du en till under där. Se om den går där. Ja. Ah. Nej. Det funkar inte, men det är Larsa. Wilhelmsson. Och i sista klippet så avslutar han med att sjunga Vår bästa tid ännu. Han sjunger Vår bästa tid nu där. Ja, ja, ja. Jag träffade honom faktiskt. Han var i Göteborg i förra veckan och nu tror jag han är på, jag tror han är på Kanarieöarna eller någonting, för jag ser på Facebook, där ser man ju allting var man är. Jag är där och har semester nu. Ja, det är en levnadsglad person och med mycket energi. Han brukar vara här i Arboga och hyra studion i det här fallet när det är. Jaha, ja. Det här vet ändå vad det. Det där, ja, vilket år kan det vara? Det var Enkelman Jarl på Riksteatern. Men var vi i Arboga då? Det var vi nog inte, tror jag, på den där. Men det är då, ja, Inger Nilsson som du har haft, vet jag, här då. Jag var med oss. Berit Karlberg som tyvärr inte med oss längre, som gjorde min hustru i det fallet, i den pjäsen. Men underbar Enkelman Jarl Riksteaterföreställning. Ja. Vad sa du? Gift många gånger. Ja, jag har varit gift många gånger. Och min fru där hemma efter 43 år, hon accepterar det. Ja, exakt. Du var ju med i Cats. Ja, det var jag också. Vad var det?
Cats, då gjorde jag, vad heter han, Old Deronomy, eller vad heter han, Gammelkatten, alltså som den vise katten som kommer in i slutet där, och ja, i början också, men jo. Det är nog den varmaste kläder jag har på mig någon gång under en föreställning. Tjockt, så då hade de precis kommit från NASA, vet jag, kylvästar som man kunde ha under, som de har i rymden eller någonting, så att från kylen tar man dem och så sätter man på sig det under kläderna för att man inte skulle svettas ihjäl då under hela föreställningen. Och det hade jag aldrig upplevt innan, att man använde sånt inom teatern. Men det var varmt. Där rör man sig ganska mycket också. Även om inte jag är någon ballettdansör. Vad hemskt, du vet mer om mig än vad jag vet. Ja, ja. Hur gick det till när du fick rollen som Billy Benson? Billy Benson, ja, det är alltså Tage Danielsson och Hasse Alfredsson och Lars Johan Berle som gjorde en typ musikalopera som hette Animalen. Och Animalen, den hade då premiär, jag skulle tro någon gång 1979 eller någonting sånt där. Stora teatern som vi då hade i Göteborg, jag tror det är Stora teaterns absolut största succé. Det är klart det var populärt med Hasse och Tage också. Och det handlar ju om, den skulle man gott kunna spela idag igen, och den är inte spelad på många år, för det handlar om det kalla kriget. Om öst och väst som tyvärr att det inte hittas någon lösning fortfarande idag. Och djuren ska då medla mellan de här två länderna, alla djur. Så där finns då alla roller, det är nästan djur. Frånsett amerikansk president med säkerhetstjänst och rysk president med säkerhetstjänster. Sen en kvinnlig rysk artist och en manlig rysk amerikansk artist. Och hela konflikten blir att de här två sångarna blir kära i varandra. Och en ryss får ju inte vara kär i en amerikan och vice versa. Utan det blir en jättekonflikt i detta, och då ska djuren medla i detta förhållande. Så de bjuder in till en fredskonferens i Wien. Och där kommer då lejonet, och där kommer björnen, och där kommer påfågeln, och där kommer alla då. Det är bara djur, allt detta. En helt fantastisk pjäs. Och den skrevs för oss. Så Tage kommer ner, och Lars-Johan Werle som var kompositör kommer ner och ser oss i andra saker på scen. Och sen sitter de och Tage skulle vara regissör då och skrev pjäsen och texten, och Hasse gjorde dekoren och Lars Johan Werle musiken. Så de tittar på vad hade vi för ensemble, och så säger vi, du passar bra till en uggla, du passar bra till att göra en björn, och antagligen tyckte de att jag passade bra att göra en popsångare. Så jag gjorde den amerikanska, den skrevs för mig då, Billy Benson i denna. Och det är en helt fantastisk, jag tror vi gjorde ett par hundra föreställningar. Vi gästspelade i Stockholm, den satte sedan upp i Stockholm på Oscars, en annan ensemble. Och vi gästspelade i Norge, vi gästspelade i Tyskland. När vi kom till Tyskland så var vi... Och då spelade vi den pjäsen på Wiesbaden-operan. Den tar över 2000 människor i salongen. Vi spelade den på svenska. Och det var ju en komik och fars och allting. Tage är med oss och han går in på scenen innan föreställningen. Och läser en monolog på tyska, på rim. Där han berättar historien. Publiken fullständigt tjöt av skratt. Och sen gick han ut och föreställningen började. Och publiken skrattar på exakt rätt ställen i hela pjäsen. Jag har aldrig varit med om det, och vi spelade fyra föreställningar där nere då. Det var som de hängde med på allt i den. Det var en riktig upplevelse. Den slutade med att vi alla gick och satte oss på kanten där fram och sjöng en godnattvisa till publiken. Nu går vi hem till varandra, håller om varandra.
och hoppas ni gör detsamma. Och har du djur där hemma, en katt som heter Emma. Nej, nu hamnade jag lite fel. Här var det. Men har du djur där hemma, en katt som heter Emma, så tänk att kattens hjärna kanske utfunderar hur ditt liv fungerar. Allt under nattens stjärna. Och så somnade alla och gick hem. Tänk att den sitter kvar 30 år till, eller 50 år tillbaka. 50 år tillbaka. Upp, en fantastisk tid. Som du... Hur var det att göra en röst? Disney, dubbning, mästerdetektiven Basil Mus. Ja, jag har gjort ett antal sådana här svenska dubbningar på Disney-filmer. Och detta är faktiskt den första Disney-filmen som jag dubbade. Och där gör jag den elaka gangsterrottan Rottigan. Det är ju en Sherlock Holmes-story den här. Så att, och där har jag några arior och runt omkring denna. Och denna gick vidare sen i massa olika, bland annat då... Skönheten och odjuret gör jag Gaston. Jag hår på mitt bröst. Ja, allting där. Jag kommer inte ihåg det. Jag gör Pocahontas pappa i Pocahontas där. Powhatan tror jag han heter i den filmen. Jag gör Aladdins pappa, rövarkungen. Jag gör kocken i Lilla Sjöjungfrun. Som sjunger någon liten sång där också. Jo, så det blev väldigt mycket. Och det roliga är att under hela ens karriär, mina barn, jag har en pojk och en flicka, de brydde sig inte ett dugg om vad jag sysslade med på scenen. Och det imponerade inte. Men det här, det var att ha farsan som gjorde, det var som räddade situationen hemma, det var det att jag gjorde Disney-filmer. Ja, du. Vilken är din favoritlåt med Ernst Rolf? Ernst Rolf? Ja, du. Det är svårt att säga för att Rolf, nu har jag glömt. Ett tag så tror jag jag kunde ha skrivit en bok om Ernst Rolf. Men nu har jag liksom lagt det bakom mig så många år sedan. Jag gjorde ju en tv-serie då som sändes 1984. Vi spelade ju in där ett antal år då, från 82 till 84. Det var en tv-serie som gick i tre långfilmer i Sverige, Norge och Finland. Och där jag då gestaltade Ernst Rolf från 17 år till 42 då, eller 41 när han så tragiskt gick bort. I filmen tror jag att jag sjunger omkring 30 Rolfsånger eller någonting sånt. Jag hade en ballett i filmen där på med 25 dansare från Oslo. Vi spelade in nästan all musiken i Oslo och dramatiska scenerna, de flesta spelade vi in i Sverige. Så det var under ett par års tid arbete där. Och det är klart, det finns ju... jag tror han lanserade 867 sånger eller någonting sånt där. Och de flesta spelade han ju in på stenkakor. Och då var det ju bara en tagning som gällde. Det är inte som nu att sitta och mixa ihop någonting i en studio. Utan då var det ju bara en där på vaxrullen och så var det kör. Och så var det tack. Då var det klart, va? Då la man ut det. Och han var ju enorm på detta, va? Det säger alla som jobbade med honom. Jag fick möjligheten där att under de här åren researcha, precis som du har gjort här. Ja, så fick jag göra då åt televisionen, eller när jag då fick rollen. Och det var ganska, jag fick rollen för att ett team ifrån TV var och såg mig i Animalen. Som popsångare där. Så det hör ihop lite grann detta, att jag sen då fick rollen att göra Ernst Rolf. Gestalta honom i den här filmen. Och ja, han ju då
gick ju då att träffa en väldig massa mycket människor. Idag finns det inte så många som lever som har jobbat med honom. Det finns väl inte någon skulle jag tro kanske. Och han gick ju bort 1932. Men då fanns det en hel del som jag fick åka runt och intervjua och tala med. Alltså jag måste berätta, jag kommer hem till en balettdansös i Oslo i 80-årsåldern. Hon hade varit med i den stora revyn då, Fra Karl Johan till Lyckeland, som då gick på Casinoteatret i Oslo. Och hon var med i denna, den flyttade sen den revyn till Oscarsteatern och hette då Lyckolandet, Lyckolandsrevyn. Hon hade varit med i balletten där. Och jag kommer hem till henne, ska intervjua henne. Och när jag kommer i dörren så är det precis som, jag blir någon slags reinkarnation av Ernst roll för henne. Och jag sätter mig i köket. Hon dansade runt. Hand i hand. Jag dansar hand i hand. Och den stora Ernst Rolf sa hon hela tiden. Och alltså, hon talade som att han var en gud. Och hon berättade så mycket historier för mig hela tiden. Och så. Jag skulle vara där en kvart. Jag tror jag satt där i över en timme. Och när vi sen då. När jag skulle gå därifrån. Så ropade hon på mig i dörren. Och så säger hon. Herr Josefsson. Ja, jag må fortælle dem en sak. Jaha, ja. Jeg var den første som visade pupperne på scen. Och ni ser, denna damen var i 120 kilos klassen då var hon, va? Och det första hon sa när jag mötte henne så sa hon, Derek kan inte tro att jag har varit i balletten, sa hon. Och det var ju svårt för mig att säga ja eller nej. Ja. Så sa hon, jag visade pupperne på scen. Jaha, sa jag. Hur kom det sig? Jo, sa hon, och så sken hela ansiktet upp. För den stora Ernst Rolf syntes att jag hade de penaste. Hon var stolt denna damen 82 år att hon var med och visade pupparna på scen 1923 på Karl Johan. Ja, vad... Hinner du med om jag sjunger en sång där? Ja. För då ska jag ta något som har med Norge att göra, nämligen. Rolf var ju väldigt stor i Norge, kanske till och med större än i Sverige. Han var ju gift 3 gånger, men den första frun var en norsk generalsdotter. Och den sista en svensk, och sen en svenska emellan, som var en kostymtekniska. Och sedan då Tutta Rolf, norska, som var sista frun. Han älskade Norge. Svenskarna är så missundsamma mot sina underhållare, så det tyckte han inte Norge var. För där fick han bara hyllningar hela tiden. En dag så fick jag ett brev då när jag höll på att spela in. Då var det en dam ifrån Tromsö. Hon skriver, jag har läst i avisen att det ska göra Ernst Rolf. Jag vill bara skriva och förtälla dem att jag har upplevt honom. Och när den stora Ernst Rolf sang fiolen sörger för mig och kastade friske fioler ut i salongen, så var jag lika förälskad som alla de andra. Han sang enbart för mig. Lycka till. Och jag tyckte det var så fint. Så jag tog det där brevet och så gick jag till regissör och kapellmästare Egil Mon-Iversen, som var kapellmästare, och säger så här, titta här, fiolen sörger för mig, vad är det för någonting? Jo, det är Sunny Side of the Street. Och det har ju inte vi sett som en Rolf-melodi i Sverige. Men Rolf tog faktiskt rättigheterna för Skandinavien på Sunny Side of the Street. Och lät en norsk revyförfattare som heter Finn Bø skriva en historia om Rolfs eget liv. Som han framförde på sin norsk-svenska. Och fiolen sörger för mig, det är inte en fiol utan det är blomman viol. Och Rolf gjorde ju så att han kom in på scenen och så hade han violer och så slängde han ut det till några damer i salongen. Så violen sörger, för fiolen sörger från mig. Se om jag kommer ihåg den, alltså det är 80-talet nu. Ja. Kära vänner, jag tror jag känner dem så pass att jag vill pröva.
på att minne dem om första gången jag kom hit till byn som är ganska nyen, som prövet lyckan i fläng. Allt mitt lille tillbehör var en koffert med humör. Och jag husker gott jag sang ut på Bygdenäs en sommar. Aldrig sörget nej, jag nej fiolen sörget för mig. Jag var 20 år den gång och jag sang med tomme lommor, men bar min hatt på snej för fiolen sörget för mig. Folk sa, vad är det för styr? Vem är den svensken som flyr här på äventyr? Den röver som töver med små pikene i fläng, en idag, en ny imorgon. Men det grejet sig, för fiolen sörget för mig. Tänk vad åren går och hånen gråner en gång och faller. Når icke ditt symbol, länger är stomatol. Man förmanar mig och det aner mig att man kanske har rätt. Men den tiden sorg jag visst, man är davel optimist. Når jag drar till Hollywood, ser man det är risikabelt. Man ser stackars dig, men la fiolen sörge för mig. Blir det inte ett stjärneskutt, lika fram ett veritabelt nederlag. Tjå hej, la fiolen sörge för mig. Och finns det ännu en gång någon som vill höra lite sang här i byn från en lang fälröver som töver. Ja, då vet jag vad jag gör, då mitt kära gamle Oslo. Då kommer jag till dig, vår fiolen sörget för mig. En liten levnadshistoria. Hans hyllning till Norge. Ja, ibland. Och förkyld också. Ja. Hur var det, den spanska flugan? Ja, spanska flugan. Ja, det är ju den kända farsen, spanska flugan. Det har jag spelat några säsonger ute på Gunnebo slott. Ute på, utanför Göteborg, där vi har spelat ett antal farser. Jag har spelat den spanska flugan, det är, då ska vi se, just det, Sven Melander gjorde ju senapsfabrikören i spanska flugan. Och Eva Ros, ja det är ett fantastiskt gäng här. Och Stefan Ljungqvist. Ja, sommarteater. Fars är också en rolig konstform. Det är underbart roligt. Och det kan jag säga själv att det finns lite grann i vår klassiska värld inne så där, bland operasångare och sånt här. Att man ser lite ner på sånt. Ah, vad är det för någonting lite larm? Men när jag har själv varit inne i det här så tycker jag, nej, det är svårt att spela fars. Det är jättesvårt. Och det gäller att snacka om timing. Det är ju på sekunden som repliken eller rörelsen ska ligga för att det ska bli roligt. Så det borde alla Wagner operasångare göra, spela lite fars emellanåt. Så lär man sig. På tal om det med Wagner, ja, när jag gjorde, tror det var Tannhäuser i Wagner, så hittade jag i gamla tidningar, jag tror det var ifrån, ja, hemma från mina föräldrar, en gammal tidning Hänt i veckan eller någonting, där Kade Mumma gjorde ett kåseri, och han berättade om när han hade varit på Stockholmsoperan. Och då skrev han så här: igår var jag på Stockholmsoperan och såg
en Wagner-föreställning. Efter 3 timmar tittade jag på klockan. Då hade det gått en kvart. Så kan det vara. Sen, det är annan färs. Jultomtar. Ja. Jag fick den stora äran att sätta upp en julföreställning på Göteborgsoperan som jag döpte till Jultrad i ton. Jultraditionell musik i ton. Och där jag själv var tomtefar och koreografen Gunilla Olsson var tomtemor. Och faktiskt, där är inte mina barn, men även i mina barn som idag 37 och 39 år var med som tomtebarn ifrån början. Det blev en sån succé så att det blev en ny föreställning varje år. Den hette Jultradition, men det var olika tema, olika varje år. Så jag gjorde den faktiskt, satte upp den i 18 år på Göteborgsoperan. Så hade jag en barnkör ifrån Brunsbo musikklasser. En 70-80 barn som var med i föreställningen också. Och det är så roligt idag när man kommer på stan så kan det komma någon tjej där i 35-årsåldern. Hallå tomten, hur har du det? Då har de varit med när de var jättesmå där. Som tomtar på scenen där inne. Jultradition på Göteborgsoperan. Herregud vad mycket jag har gjort egentligen här. Som... Men det är inte jag. Inte? Nej, men vad ska, nej, det är Sten Sjöstedt. Det är en tenor där, men nu ska vi se. Nej. Men vilken föreställning det kan vara, det kommer jag inte ihåg. Jag kanske var med i den i alla fall. Ja. Ja, där har du. Där har du. Där är du. Ja, där har du de här Ernst Rolf flickorna och baletten ifrån Lyckelandsinspelningen. Och jag, det kan jag, då nu har jag berättat så mycket om en Scholz där, men det kan jag berätta. När den sen hade haft premiär 1984, den gick 13-dagshelgen där, så fick jag, så satte jag upp själv, jag försökte få teaterchefen på Stora Teatern i Göteborg gå med på att jag fick göra en Rolf-show på den teater, Stora Teatern, som Rolf var på 20-talet. Men tyvärr, jag fick inte in det där och jag blev lite besviken på det där eftersom jag var anställd där och allting då, att vi inte kunde få in det repertoaren. Så jag gick kaxig nog till Skandinavium, till chefen för Skandinavium och sa så här: titta här, jag har gjort ett koncept, jag har redan kollat upp, jag tar Göteborgs symfoniorkester med 60 man ur den orkestern. Det kostar så mycket. Och sedan tar jag de 25 dansarna som var med från Norge. Tar jag ifrån Norge att komma hit. Jag tar hit Egil Mon Iversen som dirigent och koreografen. Och 2 norska sångerskor. Det kostar så mycket. Jag har lagt upp budgeten. Jag tar inget betalt, men du får ta riskgarantin om det inte går ihop. Sa jag till honom där då. Och han tittar på det och säger: vi kör. Och så smällde jag upp den här föreställningen och jag körde då 4 föreställningar på Skandinavien. Vi tog in då 4000, vi skärmade av då. Men vi hade 4 föreställningar, fulla hus, 4000. Vi hade kunnat köra 4 till. Men tyvärr så då gick det inte att få ihop orkester och sångare och allting. Så att det blev de 4, en jättesuccé. Och det resulterade i att jag då flyttade den föreställningen upp till Kinateatern. Nedbantad, för den var ju mindre teater, men gjorde föreställningen en månad här uppe då på hösten på Kinateatern. Och det i sin tur resulterade i att jag ett par år senare började spela revy med Bruce Parnevik. Så allting har ju liksom gått in i varandra där. Sen har du tagit en bild med honom? Ja, Christopher Wolter. Christopher Wolter, Christopher har jag haft en del med att göra. Vi spelade bland annat musikalen, Tenager, där Master in the House, libidibidi, vad sa du? Le Miserable, tack, där ser du. Jag har inte det minnet som du trodde innan där. Då spelade jag med Christopher där, en jättefin, ni ska se hans föreställningar med Jacques Brel och sånt här som han gör.
underbar artist. Och sen så har du jobbat med Ola Forssmed. Ja, Ola Forssmed, ja. Det är också fars ute på Gunnebo. Kuta och kör farsen. Det var också en sommar där vi spelade snacka om farsartist. Han är som ett gummiband i kroppen, hela han. Han har inga leder någonstans. Han är så kul tycker jag. Ja, en underbar, fantastisk kille. Sen har jag fick jag veta att du tycker om korv. Du är med i korvakademin. Ja! Ja, det är jag. Ja, man måste ju bredda till. Du vet, jag brukar säga så här, när man normalt sett när du är på jobbet efter 25 år så får de guldklockor. Jag vill säga, när man har varit länge på ett jobb så får vi bara mindre roller i vår bransch. Så alltså, då får man ju bredda sig lite grann och ha lite intresse för allt möjligt. Men det är så, jag är jättematintresserad. Och för över 20 år sedan så blev jag uppringd en dag ifrån Chalmers, en professor på Chalmers, som säger att deras... vad heter det, om hälsoforskning och allt mat, SIK heter det då, institutet för matforskning, sånt där. De gör ett chark-SM i Sverige och de startar det då och där sitter du i den juryn, då får slakterier i Sverige skicka in då bidrag som vill vara med och tävla om bästa slakterierna, bästa falukorven, bästa det och det och så vidare då, va. Det är 16 olika klasser i detta. Och där är det då lite kockar i juryn och där är kryddexperter och där är fjällsterexperter, du vet, alla sådana här och allting. Men så är de då att det är så att vi vill ha någon som är matintresserad men som är en vanlig människa, som är en kund så som de som vi gör för, som också sitter med och har sina synpunkter. Och då hade de, den här som ringde mig då, ringt en annan professor och sagt att känner du någon som är väldigt matintresserad och framförallt korvintresserad? Ja, jag känner en. Han älskar korv och han är operasångare. Perfekt, säger de då. Och så ringer de mig. Och det har resulterat i att detta är varannat år och jag har suttit i den juryn nu. Och det är nu i september igen. Varannat år i 20 år här. Och i den juryn då så är det ju från hela Sverige sammanlagt jury. Och där sitter då bland annat Kristina Möller som är preses i Korvakademin som startades för 30 år sedan i Sverige. För korvens bevarande. Ja, det är fint det här, man tror. Det är jättefint. Och då säger hon till mig, Hans, vi är 12 ledamöter. Den dagen det blir en plats ledig att någon faller bort. Är du intresserad att vi väljer in dig då? Vi vill gärna ha med dig i den. Ja, vad kul, säger jag. Så för 2 år sedan så blev jag invald i Korvakademin. Och där är Janne Scherman med och där är Ulf Elving med i den också. Där då. Och många fantastiska, kunniga människor om korv. Och vi har ju då startat det med hjälp av en firma där nu som håller, så vi gör korvfestivaler. Vi har nu på Münchenburgerierna i Stockholm är det 4-56 juni och i Göteborg är det den 4-56 november. Och så är det, alla charcuterier ställer upp då är där och du kan gå och äta korv hela dagarna. Så det är fantastiskt. Och så hyllar vi den 12 mars alla korvars dag. Då sjunger vi för korven och hyllar korven. Så att, ja, nej, men det är underbart. Glöm inte bort det. Korv, det är gott. Ja. Jag ska hälsa från Ulf Elming. Tack så mycket. Sen sista frågan nu. Om du fick göra rösten till en... Vilken figur skulle du göra då? Talar du om Disney nu eller? Eller som Disney-figur menar du eller? Ja, det var alltså, nu är mina barn så gamla så jag är så dåligt bevandrad. Jag får väl säga med den röst jag har idag nu på ålderdomen så kanske Kalle Anka är bra.
Eller någon, eller Donald Duck, ja, jag vet inte, quack, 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 någonting sånt där. Ja, ja. Jag har en sak till dig som tack för att du kom. Jag viker böcker. Så här ska du få en. Men. Herregud. Kan man läsa dem då? Nej, men titta här. Det är många sidor att komma igenom där, kan jag tala om. Har ni sett? Vad sa du? Vilket jobb. Tack så hemskt mycket. Varsågod. Och sen skulle du vilja signera? Ja, då blir det, där är jag ju elak i den, i Basilmus. Jag är ju elak där, så att jag är... Alltså, jag ska säga, när jag såg den, då tyckte jag Rottigan var otäck. Ja, det är en otäck. Jag var faktiskt rädd, ja, för honom. Du var rädd då, men då var inte du så gammal heller där, så att du var... Mamma, hur gammal kan jag... Typ 10 eller? Alltså, jag skulle tro att den här var, kan det varit, alltså, jag tror det var 80, 89 eller någonting sånt. Jag tror att jag höll på att spela revy med Bosse Parnevik när vi hade premiär på någon biograf i Stockholm på den där. Jag skulle tippa att det är där någonstans. Ja, och vi från Studieförbundet Vuxenskolan vill också tacka dig. Med en liten goodiebag. Oj, oj, oj. Den får jag ha på tåget hem nu då. Ja, ja. Tack så mycket, ja. Tack så mycket. Tack så mycket, Christian. Och tack. Fantastiska publik. Underbart att ha det här. Ja, ja. Det har du. Härifrån Arboga kan man åka buss upp och gå och titta på teatern. För Stockholm är ganska vanligt. Ja, ja, just det. Ja. Ja. Men det mesta, då har du sett väldigt mycket. Ja, men väldigt många tar det där vi skrev. Det vi har pratat om här.